Käka nog bara för det. Nu. Vänta, det ska gå. Dude, du kommer inte klara. Ja. You did it. Det här är mikrofonen. Vad fan, hej då. Sista. What? Acting gear. Vänta nu. Fanns det något där? Det är trägruvshacka. Åh, torch egentligen. Trägruvshacka. Trägruvshacka. Ful att jag hör. Träspade. Acting gear. Gud, vilken grönbana det här är. Tänk på allting. Alltså, det var inte ens meningen jag visste att det var något där. Eller, det har jag aldrig vetat innan heller, men... Nej. Men jag trodde verkligen inte att det skulle vara något där. Ja, men nu fortsätter vi. Jag tror det är hitåt. Jag tror det. Det ser väldigt snyggt ut den här staden. Ja. Tänk om vi gjorde något sånt där. Så fick våra subscribers spela på den. Fan, coolt. Den skulle gå sönder. Ja. Ja. Okej, här är en massa hus, men vi måste hitta armory. Ja, det ser ut som diamant, eller hur? Mm. Let's look at it. Shit, det ser fett snyggt ut. Antag, åh, jävla stort det är. Åh, den där muren, jag hatar muren. Nej, det är en massa torn, typ. Det här är ju typ bara bostäder. Men det måste ju, ja. Det är ju det. Jag gick in i någon random hus. Gå på stigarna och se om du hittar någonting. Ja, det är bara massa hus här. Coola hus. Jävligt coola. Nu ska jag upp och kolla. Ja, oh, här. Jag hittar vägen till slottet, men... Det måste väl finnas... Här är slottet. Men det måste väl finnas... Kullersten, diamant! Wow. Diamond! Så jag måste ändra snart. Palla till svenska. Hittade du... Nej, gjorde du? Nej. Den där jag hittade var slottet. Men det ska vi inte nu. Nej, men det kanske är uppe där vid slottet. Armory. För de kanske inte ställer det här bland husen. Det skulle inte jag gjort. Eller så missar vi det i början. Ja, det skulle vara typiskt. Oj, det här såg ut som en trän i alla fall. Mm. Let's go. Ja. Åh, vad coolt om det, typ, den här stav jag hade kastat. Oj, shit. Gillar eller något sånt. Åh, fy fan. Det här såg ju pure awesome ut. Massa magicians överallt. Det måste ju se väldigt bra med ditt mod. Det ser jättebra ut. Det är bara, det är skuggor och grejer. Vi fram och ser det sen. Ja. Le kitchen. Le kitchen. Oh, pistons. Han står i tavlan. Åh, nej. Jag ser inte vad jag ska läsa. Står, M5. M5. Oh. Ska inte ta något där än? Opportunity. Jag tar ingenting där än. Okej. Okay. Ska vi läsa? Jag tar inget. M5. Jag sätter på... Det var mycket text. Det var en skiva här som... Da. Alltså det står så här, det står grejer, sån här text, så här streck. Men oh, things are getting exciting. Not. Ja, men börja. Men jag läser allting. Ja. You enter the castle. And you see the king jumping up and down, fantastically muttering to himself. I can't believe he would do that. How dare he? My own brother, darn it all. The king finally sees you and says, oh, my father's hair has returned. Oh, where are my manners? I am King Criswold, the third, ruler of the Bridgewood. And all of the... forget it. Listen. I desperately required your help. A week and a half ago, my evil brother, General Criswold, broke into my castle and stole my royal Jaffa cakes as the hero that my father has talked about in the past. Would you please go through the hole in the kitchen across the sea to my brother's stronghold? There will be a group of soldiers waiting for you there. Now go! Get my Jaffa cakes and kill the little... just please get back my Jaffa cakes. I'm sure you understand. What it's like when someone steals something important, like a Jaffa cake, you know. Go to the castle and see the king. Quest complete. New quest. Go to General Criswold's stronghold. Oh, things are getting excited. Not.
You wouldn't have to do this if you hadn't woke up at 6 a.m. Now go, help the king. Go save his Jaffa cakes. Just eat another. Actually, know that it's sad and I'm free to the seams and let it degrade in the Jaffa cakes. Well, it's probably just me. Go on getting those with the quest. Okay. Helt seriöst, så stod det skitkonstigt där i slutet. Okej, okay, men... Stod jag läste faktiskt inte fel där i slutet, utan det stod så. För ett skull. Men skulle... Vad stod det? Fick vi ta det i kistan eller? Det stod inget. Nej. Du kan ta bowen, du gillar ju det. Jag älskar det. Skulle vi till köket? Ja, nå... hål. Oj, här är... Kitchen. Yes, okej. Okay. Skulle du lägga in någon text sen? Ja, jag lägger in all text. Det kommer bli mycket, men du får... Ja, men du får se hur det blir. You will see. The kitchen. Här är Master Chef Gordon Ramsay. Gordon Ramsay. Oh shit, vänta. Ramla inte ner där. Min skiva jag satt på är fortfarande på. Vänta, jag måste kolla. Fan, det är det. Under construction. Ja. Under construction. The old room of the royal Jaffa cakes. Jaha, det varit stora bokstäver i slutet. Det var därför jag inte kunde läsa det. Go on, get going on with the quest. Så var det. Oh fuck. Vad säger du? Go on, go on. Jag vet inte. Okej. Vart är vägen? The old room of the royal. Här, jag hittar någonting här borta. Ja, vad är det vi letade efter? Inte framåt eller höger? Framåt. Vi letade efter... Jaffa. Efter... Fan vad du skrämde mig. Han stronghold. Nej, jag gick ner någonstans. Jag hittade massa mat. I found some food. Har du köttar verkligen? Oh yeah. Här kanske? Nej. Kistor överallt. Ja, men det måste ju vara the old room of Jaffa cakes. Kan man inte koppa ner här? Vad fan? Jag får ju inte. Här är det ju en lucka. Ja. Found it. Alla många cakes eller? Så stort rum. Här verkar vara ett hål upp. Enda rummet, eller den man kan gå till. Looks good. Oh! What? Jaha, det var skelettet där. Tror du som slog mig? Ja, nej. Stod du och snipade mig? Där har vi TNT. Var? TNT! Vänta, var försiktig. Kommer vi våga gå in här? Okej. Okay. Inte för vi kan tända det på något sätt. Nej. Nej, du fan, det skulle bara leda till stor jävla katastrof. Det måste sätta tillbaka dem där. Skulle bara kolla om det. Okej, okay, vi går väl in här då. Ser inte så säkert ut, men... Akta om det är någon pressure plate eller någonting. Ja. Som du inte vill gå på. Antar vi ska ner vattnet. Det är, ja, det är en lucka här. Eller vad säger jag? Ja, här nere. Åh! Fett ballt. Vart ska vi? Jag vet inte. Upp. På luft. Det är bara upp igen. Ja. Lava. Akta lava. Oj, mitt svär. Du hoppa. Drop shot. Oj. Nej, det här är jag bra på. Som vi vet. Oj, shit. Kolla skeppet som har gått under, eller vad det nu är. Det där var ganska snyggt. Det där var skitsnyggt. Grab a boat. Follow the beacons. Boat. En karta. Wow, vill du ha den? Jag hittar också. Vänta, jag ska bara se vad det är på den här. Ja, det är en väg. Vi ska förbi alla skepp. Ja, vi ska follow the beacon, så jag behöver inte den där kvar. Men här, jag kan ta den. Eller var den likadan? Ja, det är tre skepp. Och vi rör grej. Ja. Ta den. Jag ska bara kolla om det är samma. Ja, det är samma karta. Släng den bara. Se om det... Yes. Jag ska bara slänga den, jag har väldigt mycket som inte jag behöver. Follow the beacon. Vi ska alltså följa efter. Jag väntar på dig. Shit, det här, jag är väldigt imponerad av den här banan. Ja, jag med. Alltså, det här är grymt. Då tog jag en båt. Ja, det gjorde jag.
Till och med båtarna var coola i den här texture packen. Ja. Texture packen var också cool. Nu kör vi. Okej. Okay. Jag kan inte... Okej, iväg. Nu. Okej, okay, nu börjar det bli kväll också, så det här kommer bli extra coolt. Ja. Eftersom de här lyser. Och kolla, min... är du ser inte det, men min skugga blir större ju längre solen åker ner. Epic. Ja, faktiskt. Oj, nu vart det riktigt mörkt på en gång. Det var lite fake. Vänta nu. Fan, coola skepp. Alltså, det här var riktigt coolt. Och kolla där borta. Åh, oh, hur fan kan man orka lägga ner så tid på det? Det här var det grymmaste jag sett, seriöst. Vad är det gjort av guld? Nej, sten. Sandsten. Vanlig sten. Det ser bra ut i alla fall. Det är påminner lite om Sheriff of Calices som jag lirade på PS2 för inte så länge sedan. Oh shit. Ja, okay. Jag för ett länge sedan. Aj, aj. This is awesome. Nu ska jag droppa allting. Ja, det gjorde jag. Låt oss se. Har du märkt att det är så här mörkt? Just, det var ingen note va? Nu eller? Nej. Har du märkt att det är så här mörkt på kanterna? Det tonar, så här, tonar mörker på kanterna. Ja, jo. Det har jag märkt. Nej, inte jag. Jag vet inte hur länge det har varit så, men... Jag tror det har varit så ganska länge. Jag har inte tänkt på det. Ah, ja. Alltså, jag behöver verkligen ett bättre svärd. Jag med. Ofta kommer jag över hit. Nej, okej. Okay. Ah, kill him! Kill that bitch! Oh, behind your eyes! Hinter! Oh shit, de är jättemånga. Hinter du! Hinter di backe. Nej. Min mus gnisslar. Du gnisslar. Det är jag sa. Ja, oh, kolla, de har... Oh, kolla träden, de har bränts ner. Åh. Oh. Coolt. Fett coolt. Okay, alltså, vi... det skulle vara skitdåligt utan det här texture pack. Mm, ja, tur att vi tog det. Gå in här. Okej, okay, nummer 6. Where is everyone? Where is everyone? Where is everyone? Where is everyone? Go ahead. Åh, oh, fan mycket text. Fucking hell. Det var väldigt mycket nu. Ja. Ah, jag kan inte göra så mycket åt. When you entered the soldier camp, you noticed that there is one... Nay! That there is no one around. All you find in a chest is some armor. Weapons and a journal and a piece of paper. Oh, vad är det? Det blir jättebra. Ja, oh, det blir jättebra. Perfect time. Ja. Oh. Det var det där. Det är grymt. Jag bara stänga dörren. Va? Ah. Va? Ah. Det var bäst. Så. Nej, fortsätt. Yeah. Oh, journal and diary one. We have arrived. Vänta, jag måste ju. Så. We have arrived and set up camp in a piece of the stronghold wall that we blew up. Something has gone wrong with the general's army. They're gone completely mad at the smell of rotten flesh. Tomorrow we shall attempt to go deeper into the stronghold. For the king! Journal entry 4. It has been a few days. We lost a lot of men to the general's undead army. I wonder what has happened here. We attempt to break through further, but we had no luck. The TNT we brought is not powerful enough to break through the thick obsidian walls. For the king! Journal entry 7. It has been 3 months since we've been there. It is just Trimon and me left. We have found a note attached to our scouts' dead corpses. Corpse. He says that there is a lagoon in the back of the stronghold that leads to a cave that might have an underground passage through the stronghold. We have set up more TNT on the outer wall through door L.
Tomorrow we'll go further, forth, and blow it up for the king. Journal entry 8. Trimon has been eaten alive by the undead army. Just me now. I sent a letter out to carry Pigeon to the king for me for more recruits. Not for the king. You look at a piece of paper. Words are scribbled in blood on the paper. 2 years have passed. I am too scared to go anywhere. I don't know how much longer I can stay here. The sound I hear outside are horrible. If the new recruits arrive, I hope they read this. Go through door L and flip the lever to set off the TNT and go to the lagoon. Get in there and put a stop to this. I believe that the recruits have arrived. I will go and fight my way through the undead and grate the recruits. If you do not make it, tell my wife and kids that Bridgewood Academy is a horrible school. There's nothing else. New quest. Go through door L and set off the TNT and go through the lagoon. Go to General Criswold's stronghold. Quest complete. What have you got to use? Go on, Dan. Oh my god. Nej! Hur många notes är det egentligen? Det är 3 kvar, 4. Okej. Ja, door L, det är häråt alltså. Den där var lång. Ja, den där var lång. Sa det till, vad jävlar, den här var lång. Vänta, finns det någon... Har du någon läder? Läder? Nej. Okej, jag bara undrar. Men där finns det någon crafting table här? Får man crafta någonting? Vad ska vi göra? Jag vill bara ha lite kläder. Jag känner mig som naken. Det är jag med. Naken i en mans kropp. Men shit, alltså, jag säger ju ofta fel också, så vi har blandat ihop ord och grejer, så texten kommer inte vara perfekt. Skitsamma, texten kommer stå bredvid och... Ja, det spelar inte så stor roll, man fattar ju ändå vad vi gör. Ja, men försök bara göra. Vart är du? Jag är inne. Men vi fortsätter igenom här då. Men här TNT var checklist, X, set TNT kaboom. Det här har vi armor! Nej! Jo. Järnsvärd och... Ja, jag borde få... Eller, iron sword. Jag tar lite... Så, resten kan du ta om du vill, vänta. Nu ska jag ha min arm, anta för att jag är... Här har vi craft table. Men vad fan kan jag inte se det? Men jag behöver inte det nu. Eller jo, bara för att jag ska stå ut lite så tar jag en guldhjälm. Åh, shit, nu kommer jag se ut som kungen. Kolla. Look at me, dude. Jag var tvungen att guldstöd. Okej, de suger. Ja, men de är bättre än wood. Okej. M6. Ja, den gjorde vi nyss. Ska vi dra? Door L. TNT checklist. Vi skulle alltså sätta L på, eller? Sätt TNT, kaboom! Ja, det var det vårt uppdrag var. Oj, spindel bakom dig, aj. Spindel bakom dig! Akta, creeper. Det här hör inget. Nej, jag säger det. Det är det sämsta. Hälften. Ja. Just det, jag har pilbåg. Ja, men här var en spawner. En pigspawner. Pigspawner. Okej, vänta. Ta det försiktigt här. TNT security wall. Här ska vi nog kolla lite. Dra inte i spak. Vadå? Här är en stege upp till. Vänta. Men vänta, vi ska smälla först, Ante. Ja. Så kom tillbaka. Här är det. Jag ska kolla, TNT sitter här, så. Okej. Run! Bitch! Kaboom! Fan, fel om det inte hade sprängts. Okej. Ja, det kom melon från någonstans. Varför skulle du spränga det här? Det stod. Set TNT on fire. Vänta, varför var det? Varför eller vänta, det kan... Nej, vänta. Jag tror jag gjorde lite fel där. Nej. Det vadå? Var ju... Om det var ett X på dem så skulle man sätta eld på dem. Ja, men då förstörde du lite, va? Nej, skitsamma. Nu måste jag bara ta mig härifrån. Aj. Så, okej nu.
Okej, okay, om det är ett X på den så... Vad var det då? Om det kanske var ett X, jag kollar inte riktigt. Jag tror dock inte det. Jag tror inte jag skulle spränga. Öj, jag går upp här. Kolla vad det är. Här var det mörkt. Ja, ah, där. Ah, jag är på någon mur. Zombies, eller vad det nu är. Typ, riddare. Ja, det här också. Då ska vi upp dit, till toppen, eller? Jag hittar massa zombies här. Har du sett grejerna över oss, eller? Vadå? Kolla, det är typ... Vi är typ under en ö, eller någonting. Oj! Ser du? Ja. Oj, de pratar ju om drakar. Ja. Coolt. Pigspawn. Det finns ju drakar på det här spelet, så... You never know, man. Dragonborn. Oj, det är värsta torn här. Jag kommer upp. Och det leder ju upp till det här. Stora över oss. Jag kommer. Vänta, om du aktar dig så puttar du inte ner mig. Så. Och det leder upp i det där. Är det dit vi ska då? Vad var vårt mission? Kan du kolla det igen? Oh. Det var den där TNT-grejen. Jag vet. Inget slå mig hörru, för då dör jag. Det stod. Go through Gore L and set off the TNT and go through the lagoon. Ja, men då ska vi ner igen. Ska vi in, ska vi gå igenom där det TNT var? Mm. Och så va? Vi har lurat dig. Du ska egentligen inte gå här alls. Vi har lurat dig. Du blev mindfuckad. Nej, ska vi inte. Fan, just det. Men vi måste ner igen här. I guess. Åh, ah! Oh, där borde. Don't die. Han puttar mig för den kanten. Ja, akta dig där också. Det här är ju lagun. Ja, där. Vi ska ner här. Lagun. Oh fuck, akta dig, du kommer. Du är pro på det här. Jag ramlar ner direkt. Men det var bara för att min fastnade bakåt knappen. Ja, men vi ska ner här. Men... Skit dig! Du får TP till mig för jag har inte tid. Ja, jag fan göra. Oh, nej, vänta. Shit, om inte jag dör bara. Du... Jag ska inte. TP fort, jag gömmer mig här. Okej, okay, jag hittar något. Jag är caps. Jag vet inte vart jag är, men... Jag kan inte göra det. Men vad fan. Var är jag någonstans? Dina grejer ligger där uppe. Om du vill hämta dem. Ja. Jag tror att det var härifrån vi skulle... Jag vill inte ha bort. Kolla, jag tror faktiskt att vi skulle... De ligger här uppe någonstans. Kolla. Jag tror att vi skulle komma härifrån. Där är en snögubbe. Där är nummer 7. Ja, men vänta, vi hämtar den här grejen. Fan vad förvirrande det blev. Om vi går upp här bara. Och sen går du åt höger när du kommer upp. Ditåt var creepen sprängdes. Ja, där är jag. Fan, vilka skit jag hade. Det är alltid natt här under den här grejen. Har jag märkt. Aj. Sluta då! Dö inte. Jag kommer typ dö. Take a shit, dude. Jag tar en till bakom dig. I'm covering you. I'm covering fire. Engage. Men öj, nu är inte min armor så cool. Har du inte hela armor? Jo, det är visst. Jag vet inte, vad fan är mina skor? Där, de ligger där, borta på kanten. Bort på kanten. Där. Åh. Så. Hon precis. Jag tror inte jag behöver andra så mycket. Nej! Ja, okej, men spring, kom hit. Har du ditt vapen då? Ja. Bra. Yes. Eller? Jag kollar den ner. Ja, nu gick vi i fel ordning, men... Jag tror att vi skulle ha kommit härifrån. Kommit härifrån? Här. Är det någon där nere? Det här, ja jag vet, men kom hit. Det är härifrån vi skulle ha kommit. Det var det här vi skulle ha sprängt, tror jag. Läs M7. Eller jag är osäker faktiskt. Men vi har ju gått, vi läste ju M6. Ja men jo. Nej, det är så att vi skulle ha sprängt där och sen gått ut här och nu kommer ner här. Så ja, vi är på rätt ställe nu, tror jag. Okej, ska jag läsa den där då? Ja, gör det. General 7. Åh, fuck, vad text! Alltså nej, vänta, det var så här day, så det blir lite variation.
Okej. La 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 la. As we approach the strength fence of area, you see the chest with the diary inside, a very odd looking moving creature. You flip to the page in the diary, day 78. I've done it! Me and my army have broke through the brother's walls, and we have stolen his delicious Java cocks. Jaffa. Oh, maybe I think that's the other. Java cocks. Jaffa cakes. Oh, yeah. I shall hide them in my treasure room. Maybe I'll ask for money. Day 81. One of my men tried to steal my Jaffa cakes. I kill him for it. The little bugger thought he would he could get away, but I got him. They are my Jaffa cakes. Day 83. Sometimes something horrible. Oh, I got the last one. Something horrible has happened. It seems the Jaffa cakes were cursed. There's a huge evil pillar growing out of them, and it is clouding the sky with evil. Many of my men have fallen ill. I probably shouldn't have eaten one of the Jaffa cakes. I'm sure it is nothing to be worried about. Day 94. There is something wrong going on. One of my men that has come back from a long journey reports that 2 weeks has not passed. I had him killed for lying to me. He just wanted to steal my Jaffa cakes. Day something. I have lost track of time. My men are all dead, but they are still moving around. Something is wrong. Day ... I just looked into the mirror and there is something wrong with me. Those Jaffa cakes are evil. The final entry. I don't even know how long it has been anymore. The darkness is spreading more rapidly. I will be looking myself atop my treasure room, to however finds this diary. The creature you see in the next room is me. Whatever I am becoming, it is becoming hard to talk, so I'm writing to you person that I will not know. Outside this room, under the water, in the lagoon, I have hidden the relic that I created that is capable by burning away the evil. I do not have enough time. Pull this iron door will open. Burn away the evil. New quest. It ends here. Find a holy New quest. Find a holy relic and burn away the evil pillar. Go through door L and set off your TNT. Go through the lagoon. Quest complete. You're gonna go burn stuff now. Oh, fantastic! Go ahead, burn the evil pillar. Just don't light yourself on fire. Dude. Så vänta, på andra sidan av det här staketet så kommer vi hitta en stor typ Jaffa cake eller någonting. Vi kommer hitta han i andra rummet, är jag. Ja, det är han som... Det var lite dåligt att han började skriva pull the switch. Okej, då går vi in här då. Och där är han ju. En snowman. Hello. Skulle vi döda han, tror? Nej, jag vet inte. Vi skulle pull the switch, iron doors. Här är den här grejen som kommer upp ur... Åh, oh, vad cool. Vilken main quest alltså. Fan är den då? Ingen aning. Vad stod det? Jag kan kolla lite snabbt. Find a holy relic and burn away the evil pillar. Holy här relic. Står det. Ska vi se. Är den uppe på det där tornet? Fish in the next room is me. Whatever I am become. Blablabla. Outside this room, under the water. Ja, det är där nere. Det var där nere som vi såg när vi kom hit. Du vet, ja, under vattnet. Ja, det var antar. Nog där. Let's venture down. Jaffa cakes var inte så bra ändå. Hejdå! Jag hade roligt ner. Go down. Den här är blå. Det pumpar. Jag antar att vi ska... Ja, en chest.
flinta och stål. Ja, vi ska ta en hel på det. En karta. Jag tar kartan. Och det är blixtrum. Flinta och stål tror jag. Flinta och stål. Flinta och stål. Åh, det är en stor grej över... Åh, oh, shit, vi ska till andra sidan av templet. Va? Ja. Vad gör du? Jag läste kartan. We need to get up. Jag kommer inte klara det här. Jo då. Ja. Jag kommer inte upp bara för att han var iväg. Så. Ska vi till andra sidan? Ja, kolla här. Eller, du ser inte. Men vi är här nu. Och sen ska vi upp och runt. Ja, jo, jag vet. Följ efter mig. Så bara springer jag först. Vi ska runt till där vi kom ifrån, tror jag. Nej, nu regnar. Så det här sprängde vi. Där ligger det döda. Ja, vilken dodge du gjorde där, du skulle se. Creeper! Boom! Han är bakom dig. Ja, jag vill inte stanna. Två creepers, tre! Vi ska egentligen vara på insidan av den här. Jag är bakom dem. Jag vill inte... Oh, fuck. Ja, jag spring bara. Vi ska egentligen vara på insidan av den här, men skitsam. Bara vi kommer till framsidan. Mm. Eller här kommer vi ta sig. Åh oh, nej, jag kommer inte upp. Go dude, go! Don't stop for anything. Åh, a Jaffa cake! Don't stop. Make it easy now, 1, 2, 3. Okej, ska vi paja här för att komma in? Det borde vi få göra. Åh jävlar vad segt det gick. Nej, det går nästan snabbare att gå runt. Ja, det gör det fan. Men varför gick vi inte upp där då, där vi sprängdes? Jag vet inte, för det var 10 creepers. Typ 10 creepers efter mig. Åh, han är efter dig. Akta dig! Men i vattnet, de måste få det. Okej, nu är vi här. The old relic. Det här har vi aldrig varit. Jo, det har vi visst. Jo, det var här vi kom. Det måste, det är nog det här. Är det? Jag vet inte. Oh shit. Ofta va? Jag bara, tredje gången jag gör så nu. Han var kvar. Och då ska vi in där. Jag vet inte. Jag tar den här båten. Vad var det så gusk? Jag har en karta här. Som... Vill du se den? Ja. Oj, förlåt. Nej. Han är en zombie bredvid liksom. I'm killing him. Yeah. Ser du den? Kartan. Ja, vi skulle bakom allt, ja. Ja. Är det något här nu? Det ser ut att gå en, någonting här. Men det här är vägen bara. Må vi inte ha sönder det här? Det ser ut som det. Men kartan leder väl... Det ska vara något brunt område. Ser du det? På kartan? Ja. Vad fan är det då? Ryggan, men... Ska du ha kartan nu? Nej, du kan ta den. Men... Fan. Vad fan är det? Vi går upp här igen. Det kanske är den här skogs... Men det ska vara där. Jag är nästan säker. Kanske över? Nej. Make it easy now. Det här är ju det bruna. Är det inte? Här uppe. Vid träden. Kanske det. I think so. Jo, det här är ju bruna. Ja. Men det ska ju vara nedanför där, ska det inte? Oh. Men och sen där är ju bryggan. Man ser formen på den. Oj, sådär. Ja, den är vid bryggan. Här är det ingenting i alla fall. Det ska vara här nere. Ja, men då ska vi, måste vi ta oss igenom där. Hur ska vi göra det då? Det kanske är under. Nej, det var inte under. Men har vi någonting vi kan öppna den med? Förutom att stå. Flinta och stål. Prova att ta en eld på det då. Jag gör. Du har ingen switch då. Eller för om vi gör en switch. Vilket jag inte kan göra. Men då kommer vi ändå inte komma igenom. Jo. Eller nej. Fan vad jobbigt det här. Vi måste ha missat någonting där. Men vad ska vi göra? Ska kolla den igen. Pull the switch, iron door will open. Burn away the evil. Go through door L. Ja, men det har vi gjort. Ja, det har vi gjort. Find a holy relic. Burn away the evil pillar. Ja, pillar, det här, vad var det? Det är pelaren, den där grejen i mitten.
Men ja, vi måste väl det håll. Nej men alltså vi kan ju inte. Vi måste hitta den här Holy Relic först. Den här som du har på mig. Vart är den då? Det är antingen här, antagligen här inne. Ska jag bränna ner den? Det går inte. Nej, det gör inte. Men vi måste ju bryta oss igenom. Kolla, de här kan man paja. Men det är mer att den här ska öppna sig. Ja. Men jag vet inte hur. Pull the level. Ja, nu vet jag. Vi skulle ha tryckt på en spak någonstans så att den här öppnades. Men vad fan var den då? Skulle vi? Ja. Om vi gör så här. Du stannar kvar här. Och sen springer jag och letar lite. Nej, jag vi, kan vi kan pausa, men sen så TP'ar du. Ah, okay. Nej. Ja. Vi pausar då. Så. Så. We felet vi gjorde var, det var så här. Kistan när vi hittade, det kanske ni såg, men när vi öppnade kistan så var det vi såg en inte. Stor fet spak där som inte vi såg. Klantigt. Vi kirrar det nu, så nu är vi här, fan coolt. Oj shit, det här ser grymt. Oh, jävla stort. Jaha, nu är vi här. Byggt med TNT. Vänta, burn me står det. Vad är ja, det var den här vi skulle ha en diamond hand. Tända eld på, finns det ingen så här? Och guldtacka. Kolla mig, yay, oh shit. Guldtackor, golden apple, golden chestplate. Så jävla mycket grejer. Ja, men vad ska vi tända eld på den där eller? Gör det. I guess so. Alltså det känns som att det är något vi har missat. Ja, det är det alltid. Ramla inte ner bara. Jag tända eld på den. Du måste se mig. Vänta, jag ska bara ta lite skatter. Så, okej, okay, vart är du? Burn me. Oh, burn him. Du missade. Så, okej, okay, vi backar en bit så vi ser. Kommer TNT eller nu? Vi gör så här. Aj. Akta. Ställer mig upp vid trampen. Damn. That's beautiful. Och så bara slutar den brinna där. Man bara Nej, det tror jag inte. Ska det inte finnas någon note någonstans också? Jo, man tycker det. Där uppe är han i alla fall. Oh, he's happy. Undrar om den. Kom, vi går fram. Det är en kista här nere och grejer. Man kan springa neråt och sånt. Det känns som Ellen har på ett slut. Ja, visst gör det. Ursäkta. Nej, då, den håller nog på. Den brinner neråt också. Now, fundera på att gå ner. Ja, men här står det M8. Gör det. Ja, där. Goodbye, Mr. M8. Åh, Jaffa Cakes! Jaffa Cakes! Okej, okay, läs. Det står kaka för mig. Men läs. Ska bara tala. Ska jag äta den? Nej, men. Okej, okay, läs. Okej, okay, jag måste läsa. Det här är viktigt, det känns. Okej. Okay. Let's do this. Hey, look. Look at Oh, hey, look at that. You actually did it. Way to go. You really are a hero. Oh, quick, take the Jaffa Cakes back to the king. Hold on. A message is coming from the Jaffa Cakes. Well done, hero. You have done it. It is the king. My Jaffa Cakes special. They are flitted with magical communication. You went there. Communicators. Quick, come back and drop off those Jaffas off in my new room for Jaffa Cakes. Just throw them in the hole in the wall and they'll go back into my safely locked chest. Good job, hero. I can't wait to see you there. End of the transmission. Well, you hear the man? Hero! Go bring him back and drop him off the off in the new room. Find a fan vad hoppet, vem texten hoppar. Find a holy relic and burn away the evil pillar. Quest complete. New quest. Return back to the Bridgewood Castle and go to the new royal Jaffa Cakes rooms. Jaffa Cake room and throw them through the hole at the end of the room. Maybe I was wrong for yelling at you.
Maybe the early bird does catch the worm. That's so deep. Let's go! Come and die! Ska vi slänga dem i väggen på den där grejen där borta? Ja, i slottet där kungen var. Do you have a boat? Vi har faktiskt kört det här länge. Shit, vi har ju klarat den snart, har vi inte? Ja. På en dag, eller på en gång. Det är en grej som är lite jobbigt bara. Det är att folk tror så här, att vi spelar den dagen vi lägger ut det. Ja, det gör vi inte. Det här är typ inspelat. Vad är det för datum? Det är den 24 januari. Nu. Klockan är nu 19:48. 19:45. Ja, men du, jag har ingen båt så. Inte jag heller, eller utom den här. Inte jag heller så. See you. Där. Ja. Try to find me now. No, I'm leaving you. Alltså shit, de här skeppen är bara byggda för att det ska se snyggt ut och de är riktigt väldigt. Eller tror du det finns något i dem? Jag vet inte. Jag ska gå och kolla i det blåa. Jag kollar i det röda. Ja. Ska vi in här och kolla? Här var det ingenting. Ingenting? Nej. Boom. Eller? Oj, jo! Oh, en kista! Jag visste att det skulle vara någonting. Ja, änderöga. Ett änderöga. Yay. Det är typ collectible eller någonting. Jag lovar, det kommer vi behöva i slut. Ja, där. Jag har hittat också. Så jag orkar inte kolla. Gud, det är på ju klart. Ett änderöga. Ja. Har jag inget där så jag kan göra en jävla båt. Nej, skitsamma. Det är inte så långt kvar. Jag är typ där snart. Men jag är inte där snart. Nej, det är bara keep swimming. Bim, bim. Går det snabbare om man hoppar hela vägen om man går lite så här? Jag tror jag hoppar i alla fall. Känns som det går snabbare. Here we are. Okej, vart var hålet vi skulle måste tillbaka in till slottet. Sen var det något hål i slutet av slottet typ, eller? Ja, med hål vi skulle kasta in dem. Tänk om det är fel hål vi kastar in dem och bara så tar de onda dem. Yeah, I'm jumping. Darth Vader for a kakor. Dör inte. Oh, jag blev på det. Det är vatten här ändå. Oh, shit. Jag blev rädd. Vart ska vi? Ja, simma upp i lavan. Nej, just det. Vi simmade här under. Och sen upp. Amazing. Fan vad de har när jag arbetar på det här. Eller fan. Det är skitbra. TNT just, ja. Regeneration. Här är ett hål. Ja. Let's throw the cookies. Det här är ju gamla. Vi ska in här. Hello. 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 What are you doing in here? Let's go. Vadå, vart det där hålet skulle vara? I don't know. Det här är hans gamla. Ja, det här är, men det var här vi kom ifrån. Så vi ska alltså... Vi måste hitta... Tillbaka, jag tror här. Yes, här. Och sen the castle. Nu är jag inne i slottet. Men nu är jag fika fel. Men frågan fan är du? Jag är här uppe vid slottet. Du är ingen bra på att hitta. Nej. The king quarters. Vänta, nu hittar jag första rummet. Det är kanske här uppe i hans rum. Hittar första rummet så här, men det är instängt. Jag kommer inte in. Jag hittar också. Jag är uppe i tornet typ. Hittar en music disk. Jag har ju fel väg. Det gjorde jag inte alls. Vad fan är jag? Jag är i något torn eller något. Nu går vi upp där. Sen går vi upp hit. Nu gick jag rätt. Vänta på mig idag. Jag gick upp i tornet på taket av slottet typ.
Men jag vet inte riktigt vart vi ska. Det var något hål där nere du ser. Ja, jag ser dig. Ska jag komma ner? Ja, du är på tak. Ja. Come on där now. Borta kanske, vänta. Har ingen map då? Nej. Det var något hål, vad stod det? Hål i slottet, var det i slottet eller? Return back to Bridgewood Castle and go to the new Royal Jaffa Cake Room. What the Royal Jaffa Cake? New Royal Jaffa Cake. Ja, men det måste vara i köket då, eller? Ja, det måste ju vara något. I det här i alla fall. Får se. Där var det inte. Ja. Ja, men lite stund bara. I can't find it anywhere, dude. That royal cake and watermelon. Vart är du? Fast det var bara ett litet rum. Och det var tårta, inte Jaffa cakes. Jag är här nere i köket. Vänta, jag tror jag vet. Om du fortsätter rakt fram. Ja, oh, det här var det epic rummet du pratade om. Nej, det tror jag inte det var. Jo. Det var samma rum som vi började. Här framme. Jag har alltså kommit till köket. Kom ner i köket så går det rakt fram. Oh, fuck. Eller nej, det här. Nej. Det var samma rum som du pratade om. Det var här vi kom ifrån. Ja, då vet jag vart det är. Men jag är i slottet nu. Så okej, okay, varför? Hur menar du det här stället alltså? Jag är i det stora rummet i slottet. Ja, oh, här ja. Mm. Vart är du då? Där. Bra. Var det här? Nej, det var inte därifrån jag kom. Men vart ska vi? Jag vet inte. Åh, oh, gud. Det här var det svåraste av allt. Nej, sista. Här! The man... new room of Royal Jaffa Cakes. Yay. Where are you, doll? Där är du. Jaha, är du här? Jaha, jag tror inte det var sånt där litet. Ja, eller det var minirum. Ja, här Royal Cake and Watermelon. Ja, det var precis bredvid. Här slänger vi ner dem. Oh, shit! Fan vad rädd jag har varit! Oh jävlar! Hörde du bara... Shit! I hate traps. Det där var fan läskigt. I hate traps. Oj, aha. Vad coolt, I hate traps. Nu är det nio, det sista nu. Eller näst sista. Vad är säng? Oj, det var också mycket text. You wake up in a strange cellar. Above, you see a giant hole. The same hole that just fell down. You hear the manacle author coming from above. It is the king. Thought you could fool me, huh? Thought you would notice you're trying to steal my Jaffa cakes? Well, I saw right through you. And now you shall die in the prison. You hear the king slowly walking away above, laughing maniacally. As he walks away. In the prison next to you, a man is laying there, most likely dead. You hear two guardians, two guards walking around and talking. So Jim, did you hear? The hero stole the Jaffa cakes for himself and threatened to kill the king. I hear he was tossed to cell in cell B3. Cell B3? Isn't that the same cell that what his name escaped from? What was his name again? Tumblemore? Or was it with an F? However. Yeah, we hid the hole he dug. Hid the hole he dug with a painting. I'm pretty sure the hero won't try to escape through, right? Yeah, I guess. How it seems another one has died. That makes 392 this month. Maybe we should feed them or something. Always where... Also, where is the janitor? He was supposed to clean up the mess the dead body left. Yeah, really, where is that janitor? There's a trail of blood leading all the way to the exit. Oh, hey. It's time to let the prisoners out for a walk. They walk out? They walk out of your hearing range. Holy hell on a stick!
You have to get out of there. Pronto! You're going to die if starvation in here. If you don't leave, screw the quest logs. Go through the painting and run away. Let's go! We're supposed to run. We're supposed to run. Where's the freaking painting? Oh shit! Shit! What happened? Psst, I saw you coming. Dig up this clay. Massa grejer. Massa grejer. Ta det. Oh shit! Hur fan? Jag vill igenom dörren. Nej! Det är lugnt. Come on, bitch. Hälta på dig. Nej, vi ska igenom här. Ja, jag vet. Spring. Ett hål. Epic. Ja, det är... Vart ska vi ut? Jag vet inte. My god. Hit. Vad är det här då? Just run. Och hitta en toalett. Vi har inte tid. Skit i den. Spring. De är efter oss. The creepers. They're coming to kill us. Those fucking faces make me pee my pants. Oh shit, vart ska vi? Nej, det var fel. Nej, the trail of blood. Vi ska följa efter blodet. Ja, vi ska ner. Vi ska ner i det hålet. Nej. Shit, vad snyggt det här är. Ja, det här var snyggt. Nej. We don't have the time. Something is happening. What's this? What the fuck? Oh, he's coming right off me! Someone is shooting you! Oh my god! Oh my god, we should go down here! The blood, jävlar mig, oh nej, det är tre creepers. Oh shit! Hoppade ner då! Det var inte meningen. Oh, fuck, jag ramlade ner. Jag klarar mig. Oj, fan vad stort det här var. Ja, shit. Följ efter blodet. Hur fan kan jag överleva? Ja, det är för jag har diamond arm. Oh my god, vart ska vi? Jag såg ju här. Blodet. Nej, det är andra sidan. Andra sidan. Okej, okay, vad fan. Kul. Här har vi blod. Okej, jag kommer. Eller... Här. Redstone. Ja, där. Det är en dörr där. Creeper. Oh, my God. Shit, det är en hel del fiender här. Nej. Vart är blodet? Där. Dra, men jag har dött, så du får fan... Ta det lugnt. Du måste TP mig. Ja, men jag måste gå till safety, vad fan. Här kan jag. Sätta för det där. Jag kan inte, jag har inte gjort det. Fan, jag dött två gånger. Inte så. Jävla creepers, inte mer. Härligt att vara tillbaka i staden. Så. Fy fan. Det där var äckligt. Nu hade du något skit. Här, vänta. Men du hinner inte. Här, ta det där. Vänta. Jag kan ge dig allt jag har. Eller lite grejer i alla fall. Nej, den här var mycket coolare. Så, ta det där. You will be okay. Akta så inte dör av lava. Det är bättre än... Vad heter det? Järn. Va? Guld armor. Nej, den är mycket sämre. Jag har fan tagit på mig den. Vänta då. Men jag fick ju bara det. Ja, jag vet. Jag hade ju inget annat. Du ser perfekt ut. Oj, shit. Lägg guldsvärd, jag börjar med det. Okej, vad hände? Fan. Nej! Fan, är du dålig på det här spelet eller vad? Och du kallar mig kass. Dog du? Ja. Nej. Ja, kommer du ihåg i början med som ramlade ner i lava? Det var jag, men nu är det du. Mm. Du kallar mig. Jag har gjort det. Nej, det har jag inte alltså. Det har jag ju. Men jag är inte med dig än, så. Va? Vänta, jag ska se om jag hittar någon. Så, nu. Okej. Nu dör jag inte. Nu har inte du några grejer och du får inga heller, så. Men de ligger ju... Nej, det är inte alls. Brända. De ligger... Ja, jag har gått långt bort från det där. We don't have time to go. Nej, är det sjukt? Är du kasse? Är du dålig eller? Alltså... Han hade... Han sprintade inte. Sprintade han inte? Nej. Va? Vad snackar du? Men alltså, jag tryckte... Jag ser dagsljus på något sätt. Alltså han sprintade inte när jag tryckte två gånger framåt. Jaha. Och jag nu är på.
Okej. Okay. Åh jävlar, det laggar. Åh fuck. Nu är jag som heter Master. Fan. Nu har jag ingenting verkligen. Hur går det för dig? Jag är bakom dig. Fan, precis bakom dig. Good. Shit, vilket ställe. Ja. Det är jobbigt, jag ser ingenting framför mig typ. Gör du inte? Nej, det är inte jag heller. Öj, vet du en grej? Vadå? Nej, det var ingen. Man kan ju gå här på marken. Ja. Men, no way. Jag trodde inte jag skulle klara det. Okej, okay, där är note. Exit står det. Quickly. Exit, back to mines. Och det är en minecart-grej. Vänta. Åh. Måste ha en minecart då ju. Där, ja, det är en kista här. Okej, okay, men sätt dig på här och sen jag sätter mig lite längre fram och sen får du starta den genom att trycka på spaken där. Oh shit! Jag gjorde ingenting. Okej, okay, ja, jag kör. Jävla fort. Du, det var en tur att den studsade på din och tillbaka, annars hade inte jag hunnit satt den. Oh shit, den sprängdes. Jag åker tillbaka, nej! Vad fan? Nej! Det sprängdes. Ja. Fan vad fail. Jag åkte tillbaka. Nej, jag tappade min minecart. Jag såg det ramla ner. The fuck? Eller någonting ramla ner i alla fall. Vad ska jag göra nu då? Jag vill inte. Hoppa ur. Oh. Ja, du går upp då. Det var fel. Det var en creeper som sprängde grejerna. Kolla hur mycket diamant det är här. Vad coolt det hade varit annars. Ja. Exit to outside. Det är väl dit vi ska, antar jag. Annars hade vi kommit hit. Vad hade hänt här? Oj shit, vi hade sprängts. Oj. Så mines the coal. Ja. Och vi fortsätter. Exit to outside. Vi låtsas att vi åker. Brrrr. Det darrar i näsan igen. Vänta, jag tar lite säkert i armen. Minus leave TNT in mine. Åh, här har vi TNT diamond. Åh, oh, kolla, en chest. Sleeping quarters, ja, jag vet. Åh, äkta lama. Smitty's hut. The end, read the end. Sista noten. The end, det måste vara något jättemycket, jag lovar. Nej, det var inte. Men det ställer på bryggan här. Vänta, va? Ja. Det kommer bli epic. Åh, fy fan vad det här var snyggt. Ja. Okej. Ska jag ta en annan röst av the end? Vänta, vi kan. Nej, ta epic. La la la. Well, you have managed to escape. Grab a boat from the chest. You have to get away now. You're wanted. You're a criminal. A criminal! Well, then again, the king is a crazy nutter, so, well, it's not all your fault. But still, it's not safe in this land anymore. You're going to have to escape somewhere far away. I hope you enjoy your adventure. Your fortune, nothing, I don't want to say you're it. By the way, this is what you get for waking up at 6 a.m. I told you to go back to sleep, but did you listen? No! This is what happens, idiot! Oh, and the creator of your adventure wants to say something. Thank you for playing this map. I hope you had a good time. And I hope it wasn't too difficult or too easy. Thank you. For the DukoCraft and Painterly Pack creators. Without them I wouldn't have to been to make this as beautiful as it is. Be sure to comment on the forum thread where you got this map. So that I can update it and make it better. Max. Finn. Or is it the end? Woohoo! Let's get out of here. Jag är så jätteglad! Wow! Freedom! Freedom! Yeah! Come on, dude. I'm coming, though. No. I'm freaking poom spark. Oh no, you didn't. Where are we supposed to go now, then? Wherever we want, son. Wherever we want.